i centrum igen, men på ett positivt sätt. Kontakten togs via internet. Örgryte supportrar och ett gäng AIK-are som brukar diskutera fotboll på hemsidan Gnagarforum beslöt att möta varandra ett par timmar före den allsvenska matchen. Fotbollen och AIK som intresse, primära intressen. Och AIK, det är det som håller oss samman, men det är jättemycket som de här öjsarna, de är inne där och snackar också. Det var ett initiativ helt fristående från Black Army. Och på plan var det AIK som var starkast. Men för Örgryte var det ändå en framgång på ett helt annat plan. När var Örgryte med en buss i Stockholm senast? Så gammal är jag. Så även om de bara var ett 50-tal så var det ett litet men dock tecken på att Örgrytes serieledning inte gått spårlöst förbi. Och Örgryte utan skadade Erik Johansson öppnade pikt Joakim Karlsson. 1-0 till Örgryte redan i den femte minuten. Karlssons fjärde allsvenska mål i år. AIK-målvakten Mattias Asper tvekar rejält och den bjudningen utnyttjar Karlsson. Marino Ramberg fick chansen från start i AIK och han försökte ta den. Men AIKs avslutningar höll knappast mästarklass i första halvlek. AIK förde ändå matchen, men Örgryte spelade rakare. Marcus Albeck vände bort Patrik Englund. Han har med sig Joakim Karlsson. 2-0 är inte långt borta. I slutet av halvleken skadar Örgrytes målvakt Thomas Perstedt ett finger i en kollision med egen försvarare och han tvingas utgå. In kommer Freddy Roth och det här är enda gången han hinner känna på bollen före det här AIK-anfallet i början av andra halvlek. Daniel Tjärnström är det som satsar på skott. Och vilket skott! 1-1. Tjärnströms andra mål i år. Och Freddy Roth är maktlös. Nästan 13 000 åskådare på Råsunda väntar nu på ett mäktigt tryck. Det dröjer, men det kommer i slutet av matchen. Christer Nordin. Och nu är Roth igång. Övertid. AIK med 6 man i straffområdet. Men Freddy Roth är sist på bollen. Förra ÖIS-spelaren Carl Corneliusson får den här chansen. Men Örgryte klarar 1-1 på Råsunda. Med ÖIS-mått med ett fantastiskt publikstöd på bortaplan. Såg du klacken? Ja, jag såg klacken här direkt när vi värmde upp. Och det är helt underbart att de har hittat hit också.